Inför vissa matcher känns det som att det ligger någonting speciellt i luften. Imorgon är en sådan. Hur motiverade och taggade är ni? Vi är extremt motiverade och taggade. Fattas bara annat. Det här känns ju lite som en cupfinal. Det är ju en sexpoängsmatch. Det är en match där vi äntligen har fullt pådrag på läktarna med inga restriktioner och förhoppningsvis väldigt mycket folk och såklart ett Sundsvall som är en av våra största rivaler uppe i toppen. Så att såklart har vi en enorm längtan och inspirationen är slå i taket här inför den här matchen. Så vi är väldigt, väldigt taggade. Det taktiska och speltekniska är såklart också viktigt, men i just de här matcherna är viktig inställningen och den mentala biten. Alltså inställningen är ju nästan alltid där, och de gångerna inställningen inte är där så beror det nästan alltid på något annat än inställning. Det kan vara nervositet, det kan vara mental press, det kan vara några andra saker. Det är väldigt, väldigt sällan att liksom inte inställningen är 100%, utan det blir lite enkelt när man pratar om det när man kanske inte gör någon bra match. Visst, det kan hända, absolut, det har väl hänt någon gång kanske, men oftast är det andra parametrar som gör det, att det påverkar. Och i den sån här match så handlar det snarare om att hitta den här rätta balansen så att man inte blir övertänd eller att man känner liksom att det blir för krav, press och förväntningar blir för höga på det sättet. Det tror jag inte är någon större risk, utan jag känner att vi har en väldigt bra balans i det här inför den här matchen. Att verkligen gå ut och bara tömma oss och bara köra järnet allt vad vi kan och springa ut av helvete och kriga och tackla och vinna bollar överallt på planen och så vidare. Så finns det en annan dimension av det också, att vi gör rätt saker, att vi har en bra idé hur vi ska attackera deras svagheter och ta hand om deras styrkor och träffa på det taktiska och så vidare. Och sen att såklart det som alltid nästan avgör att varje individ når upp till sitt maximum och spelar på topp på vad hans förmåga är då. Det hoppas jag verkligen att vi träffar på imorgon, och det känns så i luften att vi är riktigt på inför morgon, så att det känns jättebra. Sundsvall har 4 raka segrar och seriens formstarkaste lag. Vad säger du om dem? Vilka är deras främsta styrka? De är bra. De är formstarka. De har gjort om lite i sitt lag och spelar lite annorlunda nu. Samtidigt har de spelat de sista 7 matcherna på konstgräs. Och de har inte spelat på naturgräs sen i mitten på, eller början på augusti. Och det blir lite annorlunda karaktär på matcherna på naturgräs. Så att en bra motståndare, ett lag som är formstarkt, precis som du säger. Men ett lag som vi känner att gör vi rätt saker och spelar på det sättet som vi ska och som vi kan och träffa på det, så är det en match som vi här på hemmaplan ska ta 3 poäng på. Det finns ingenting annat. Några spelare in i truppen, några spelare ut. Hur är läget i din spelartrupp? Ja, så har det ju varit nu ett tag i många matcher. Där vi har ju träffat åtminstone på att vi inte har haft för många avstängningar, utan vi har haft en hela tiden. 2 var det sist nu då, vilket är bra. I den här matchen så har vi ingen avstängd och vi har fortfarande sjukdom på Langren, så han kommer inte vara med, och dessutom är Adam Kajed också krasslig, så han kommer inte vara med, men alla andra disponibla av de som har varit det under större delen av året. Ska sägas också då att Anthony ju bara fick en match, och det ska hedra domaren som gick in efteråt och erkände att han hade dömt fel och sträckte upp handen och sa sorry, jag gjorde fel här, det här var inte ett rött kort, det var bara ett gult. Och tack vare det så fick Anthony bara en match och är disponibel imorgon också, vilket var såklart väldigt viktigt för oss. Inte mer rätt kan man säga, men det ska hedra domen. Och snackar vi viktiga spelare så är den 12:e mannen en av de allra viktigaste. Vad har du att säga till dem inför morgondagens match? Ja, vi hoppas ju på att det blir väldigt mycket folk på Olympia. Vi hoppas att den 12:e spelaren verkligen kliver fram på scenen och hjälper laget och ger den energin och trycket, och att vi kan få den här Olympiastämningen här nu på ett väldigt bra sätt, så att vi verkligen kan tillsammans, publik och spelare, få det här till att bli en härlig folksfest, en bra prestation och en seger.